Hej allihopa, välkommen till kanalen till en ny video på min kanal igen. Yes. I den här videon ska jag berätta om vad som händer imorgon. Imorgon är det nämligen så att det är sista gången vi är i skolan. Eftersom sen är det Göteborg och sen studenten, så ja, imorgon så ska vi lämna in våra nycklar och städerskåpen och lämna in våra datorer och laddare. För att vi behöver inte dem längre. Nej, ja, det är... Det känns konstigt ändå att göra det, men ja, det ska bli kul i alla fall att se vad som händer imorgon. Yes. Och så är det idrotten för sista gången. Imorgon har jag idrott för sista gången. Och det känns bra. Såklart kommer jag sakna det, för det har varit mitt favoritämne ändå. Eller, det var det förut i alla fall när jag gick på Lillestad TC, men nu på idrott är inte lika kul längre ändå. Nej, men det är viktigt att träna, och det håller jag på med, träna på gymmet där borta på Sigbritsområdet där. Håller jag på att träna, yes. Ja, men det ska bli kul imorgon, yes. Att vi ska lämna in våra saker och sånt. Ja, tänk att tiden går så snabbt nu alltså. Nu är vi den 25 maj snart alltså. Ja, 24 idag imorgon är 25 alltså. Det är inte långt kvar nu till studenten, men det är inte heller långt kvar tills vi åker till Göteborg. Så är det. Men om ni vill ha någon video därifrån eller någon filmsnutt, så kan ni kommentera det om ni vill ha en video från Göteborg när vi är där på skolresa. Så kan jag fixa det. Ja, jag tycker bara att tiden har gått så snabbt. Alltså jag fattar inte hur tiden kunde gå snabbt. Alltså jag trodde att de här 4 åren på gymnasieskolan skulle gå långsamt, men de gick snabbt alltså. Första året, andra året, tredje året, fjärde året. Ja, känns bra att kråka. Så är det. Ja. Men då får jag tacka för att ni har kollat på här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, tumme upp, så missar ni nästa video. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.